Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Missionia Spatiala Delta, eller Delta Space Mission som den heter internationellt. Detta är en rumänsk animerad science fiction film från 1984. Filmen handlar om Alma, en utomjordisk reporter som anländer till jorden för att rapportera om avfyrningen av Delta. En farkost som ska utforska rymden och kontakta andra världar. Alma, o tânără curajoasă și întreprinzătoare. Nelipsit de lângă ea, țin, câinele extraterestru, semnalmente osnaș și prieten devotat. Alma vine pe pământ dintr-un alt sistem astral, captivată de ideea realizării unui reportaj senzațional în ziua lansării misiunii spațiale Delta. Delta leds av en AI som blir förälskad i Alma och gör då allt för att få henne för sig själv. Detta leder till att den sätter hela universums säkerhet på spel. E uluitor. Pare o bijuterie fabuloasă. N-am mai văzut niciodată ceva atât de frumos. Te poți îndrăgosti de atâta strălucire. Să nu mă suspectez de egoism, dar parcă l-aș vrea al meu, numai al meu. Pentru totdeauna, să nu mă mai satur privindu-l. Te poți îndrăgosti de atâta strălucire, l-aș vrea al meu, numai al meu, al meu. Filmen är simpelt animerad. Bakgrunderna är väldigt abstrakta och kreativa, men animationen på karaktärerna är nästan alltid någon form av rotoscoping. Som är en animationsprocess där man ritar ovanpå riktiga skådespelare för att få till realistiska rörelser. Ett känt exempel på detta är Ralph Bakshi's film Fire and Ice från 1983. Den processen ger filmerna ett väldigt distinkt utseende. Den här filmen har ju inte närheten av den budgeten Ralph Bakshi haft i sina filmer. Så man kan inte kräva ett lika väl utfört resultat. Jag tycker personligen inte det ser dåligt ut, men jag ser de uppenbara begränsningarna. Se aud împușcături. Karaktärerna smälter aldrig in i bakgrunden på ett trovärdigt sätt. Det hela kan jämföras med slarvig green screen där du hela tiden ser fula konturer på skådespelarna. Eller i detta fallet hajen. När filmen fokuserar på icke-mänskliga karaktärer så blir animationen något bättre. Då består formerna av cirklar, ovaler och rektanglar. Det är oftast mycket lättare att animera än den mänskliga kroppen. Allt detta går att förlåta då filmens största problem ligger i berättelsen. Den börjar ganska normalt och introducerar världen, karaktärerna och scenariot på ett utförligt och lättförståeligt sätt. Men när Alma lämnar Delta för att ta sig till nästa uppdrag och AI:n verkligen flippar ut så gör även filmen det. Se întâmplă ceva absolut bizar. Un monstru de piatră. Nu-mi explic cum a apărut. Mă apropiu de el ca să observ mai bine. Transmit imagini și pentru voi. Încearcă să mă prindă, nu înțeleg nimic. Mă îndepărtez ca să nu fiu capturată. Păstrează-ți calmul, nu ești singură, vom interveni cât de repede. Kort sagt, den blir väldigt flummig. Många saker händer utan förklaring eller anledning, vilket kan vara okej i korta stunder. Men saker och ting blir ännu värre när Alma kraschar på en träskplanet. Här får vi långa scener där hennes utomjordiska husdjur Tin har sina egna äventyr.
Detta håller på alldeles för länge. Men här får vi å andra sidan också ett fantastiskt exempel på förhöjd science fiction. Ingen av karaktärerna känns heller som riktiga människor. Och det är nog därför som vi har en berättare som förklarar saker som inte framkommer på andra sätt. O zi importantă în calendarul științific al anului 3084. Astăzi se instalează în incinta stației cosmice Delta și se pune în funcțiune supercreierul electronic. Det enda man i princip kommer ihåg är just Alma. Och det beror mer på hur hon ser ut. De övriga rollfigurerna Dan och Yashiro är i princip vandrande skyltdockor. De har ingen egen personlighet förutom det motivet som manuset bestämmer att de ska ha. Urmărăm concentric areul 452. Să vezi că operația asta îți aduce noroc. Va să zic că aveai soluția. Dar de unde? M-a stimulat umorul tău. Râsul de mine cât mai vreme. Să te văd ce figură faci când o să luăm stația cu asalt. Uite aici. Mi se pare că... Sigur! Uite navalul, acolo! Și mai departe modul de serviciu. Bravo, Dan! Te-ai descurcat ca la carte. Anunță centrul și coborâm. Detta behöver inte vara ett problem, men det gör det lite svårt att komma ihåg, eller ens bry sig. I den här typen av science fiction så är inte människorna det viktiga, utan det är snarare världen, framtidssynen och moralen som ligger i fokus. Men någonting som hela tiden ändå funkar är atmosfären. Jag gillar utseendet och musiken. Det är alltid fascinerande att titta på, även när tempot är lite lågt. Den har en väldigt daterad charm som räcker ganska långt. Ja, animationen är inte alltid snygg, men världen är det. Och varelserna är roliga att se på. Men framförallt är filmen väldigt kort och prövar inte mitt tålamod. Som helhet är det en charmig animerad science fiction-film som trots sitt förlegade utseende och flummiga utförande ändå lyckas underhålla, åtminstone för stunden. Betyget blir en 3.